Ja, men som alltid så tycker jag att formen känns lite sämre när det börjar närma sig loppet. För några veckor sedan så tyckte jag att det kändes jättebra. Och nu så börjar jag bli lite så här nojig inför, ja, men har jag inte lite ont i vaden och lite ont där och benen känns lite trötta och låren känns lite mjölksyriga och allt vad det nu kan vara. Så att ja, men det är som det brukar vara. Vad har du för ambitioner med loppet? Jag vill springa på 2.40, men jag blir glad om jag sätter ett nytt PB och mitt PB är 2.42. Så att allting under 2.42, 29 eller vad det är, det kommer jag givetvis vara jätteglad för.